Under 1930-talet byggdes luftledningar som skulle föra elen som producerats i norr ner till Stockholm. Mängder av arbetare jobbade på under mer eller mindre säkra omständigheter för att bygga de ledningar som under nästan 90 år har varit en viktig del i Stockholms elförsörjning. Arbetet var extra utmanande eftersom sträckan mellan Beckomberga och Bredäng går över Mälaren och har stolpar uppsatta på flera öar. I och med bygget av den nya kraftledningen som påbörjades 2019 och nu tagits i drift har dessa stolpar nu gjort sitt. Shit, vilken tryckvåg det blev. Det är superhäftigt. Idag har vi haft startskott av raseringen av luftledningen mellan Beckomberga och Bredäng som vi ser bakom oss här. Vi har haft två stycken sprängomgångar där vi har smält ungefär 3 kilometer ledning. Att vi gör det här kan man se på två sätt. Det ena är att vi har ett avtal med staden som heter Stockholms Ström som man har jobbat med 20 år. Där staden tillsammans med elnätsbolagen bestämde så här ska vi bygga om elnätet för att få en trygg elförsörjning. Under de här 20 åren har det som hänt ganska mycket med vårt elnät och de kommande 20-25 åren ska vi mer än fördubbla förbrukningen i Sverige. Och bara i Stockholm så pratar vi kanske upp mot 40% ökning. Så vi har ett jättejobb framför oss med att bygga ut vårt elnät. Men utmaningen med sånt här projekt, det är ju dels att vi har boende i närområdet. Vi har naturreservat som vi måste vara rädda om miljön. Och kopplat till allt det här behöver vi även tillstånd. Det är polisen, det är länsstyrelser, det är kommunen som ska vara nöjda sen när vi klarar med vad vi lämnar till dem. Men det häftigaste med det här projektet, det är ju dels att vi provar en helt ny metod där vi spränger ner ledningarna. Det är ett sätt som man inte gjort i någon större skala i Sverige förut. Och därutöver så är det ju också såklart att vi avslutar vårt väldigt långa projekt Beckomberga-Bredäng när det här är klart. Vi kommer till att jobba med olika metoder. Så någon av stolparna kommer vi till att ta ner med maskiner och någon kommer vi till att lyfta ut med kran och någon kommer vi till att spränga. Sprängning är ju en fjärnstyrt kutteteknik. Så det man uppnår med att bruka rättade sprängläge det är att man inte tränger ha människor i det område som är farligt. Så man tar bort människor, brukar explosiva sprängläge till att på en måte kutta och då får man ting ner på backen och kan jobba säkert. Så då är det att få ut vaktposter, helikopter brukar vi till att kontrollera vårt säkerhetsområde. Idag har vi tagit första stolpen inne på Bredängssidan. Det var en stolpe som var 60 meter hög, 35 ton och ligger inne i ett naturskyddsområde. Så istället för att ta in massa utstyr och maskiner för att få den ner så har vi tagit den ner vid att bicka den över med sprängning. Det gick akkurat som planerat. Så den falt exakt där vi hade förväntat att den skulle falla. Så vi hade plus minus en halv meter, så det är innanför vad vi kan hoppa på. Men i projektet har vi haft väldigt många utmaningar. Det är som man kan se vinter, vilket gör att vi inte kan flyga helikopter som är planerat på samma sätt till exempel. Det kan även göra att maskiner inte kommer fram och går sönder för att det har varit för kallt. Det har varit väldigt kallt den här vintern. Vi har även massa andra utmaningar kopplat till trafik. När vi är här i Bromma så har vi Bergslagsvägen, vi har Drottningholmsvägen mot Ekerö. Vi har Gröna linjen, alltså tunnelbanan. Och vi har Nockebybanan som vi alla korsar samtidigt när vi tar bort ledningen. I och med de olika miljöerna vi stöter på så måste vi arbeta på väldigt många olika sätt. På vissa stolpar vinschar vi ner genom att man kan tänka sig att fälla ett träd. Man drar omkull dem. Andra stolpar måste vi spränga bort för att de ska falla till marken. För att de är så stora och det finns inte plats för maskinerna som krävs. När projektet är klart så kommer vi uppnå väldigt mycket fina miljönyttor bland annat då i Stockholm. Vi kommer få till exempel naturreservatet, kommer inte ha stor elledning i sig. Vi kommer få fina grönytor både i Bromma och i Bredäng men även ut på Fågelön och Kärsön där ledningen har gått tidigare. Vi kommer även skapa staden nya möjligheter för att bygga bostäder. Och slutligen så kan man även säga att vi skapar även en bättre elförsörjning till Stockholm med de nya kabelverk ner istället för elledningen.